10 hours or 12 hours. And then to put the rice and the water in here. Just little by little, and I grind it. When I collect the rice flour. Hoshimin Oppa. Ta-da! I'm walking home. It's gonna go in the warm yoga pool. You can't just go in there. I'm nothing. I'm in the. Har vi på med kongfloden och tittar på en flytande marknad. Och nu ska jag gå hem och skaka liv i David, för mamma och pappa ligger nere med magont. Men David, han var bara lat. Så nu ska jag gå hem och skaka liv. I'm back. Tada, och jag går bakvägen som går via det här. Jag får säga skogen, men this ain't Norrland. This is Vietnam. Eller kan ta. Jag vet inte om jag uttalar heller. Satan så varmt, det är 34 grader och jag går i långärmat såklart. Yes. Wow. Ser ni vem som har fått sin ketchup och sina pommes? Receptet till en glad David. Ja. God David. Vänta, nu filmar han. Ja, David har gått i 4 år. Kolla vad svettig pojken är. Ja. Och vi växlade, vi lyckades hitta en bank och växla. Och nu har vi hittat dit vi skulle. Och min kamera fungerar inte för den är overheated. Så den måste få svalkas ner i den kameran. Men jag filmar med mobilen. Yes, vi har gått i 4 år. Och ingen dokumentation för som sagt, kameran funkar inte. Så tog vi en nödlösning och använde mobilen. Vadå, vi är framme! Wincom Plaza, here we go! 600 meter senare i gassande sol och 35 graders värme så har jag fått en liten solbränna på fossingarna. Nu är jag vid poolen och ser på medan David och vars pappa, där är pappa, plaskar runt. Jag ska läsa min bok om Norrland och gruvnäringen i Malmberget och vad var det? Sorsele. Fast det ligger, nej, Kiruna ligger inte i Sorsele kommun. Hej David! Nu vloggar jag med min mobil istället. Då går det när man överhettar kameran. Ja, min kamera är fortfarande överhettad. Jag tror jag pajar batteriet. Livslängden kan inte vara långt på den längre. Som David sa, jag betalade 1000 i månaden för att den skulle fungera i 3 månader. Känns bra. Ja. Alltså mina fötter, jag måste få bort rannen. Men jag vill inte sätta mig i zon för att komma dö också. Whatever. Nu är min pappkän. Okej, bye.